Tjuvmjölka. Essen brolan, jag som stått och mjölkat hela dagen. Mm, mjölkat. Jag vet, när man drar den här fram och tillbaka, då kommer det sån här mjölk då. Okej, okay, men gå sätt på din morsa eller någonting. Jag kan ta över här och hamra. Så kan du dricka upp din jävla tjuvmjölk som du hade beställt. Vad fan är det för? Men jag tycker om tjuvmjölk. Här står jag med Dario Moreno och det var han som stoppade oss på stan. Dario, vad var din första tanke när du såg detta? Jag dök upp där runt hörnet då bara som såg att det var en kille som plockade på en annan då. Och först tänkte jag kanske att det kunde vara att bara någon bara fylle grabbar då, som är på någonting då. Men hur som helst så... Jag hörde en dam då som skrek då att hon skulle sluta med det här. Och då reagerade jag att nej, det är nog mer än bara någon som håller på att skoja någonting då. Så då gick jag fram och... Vad tänkte du när du träffade den här mannen som stod sparkade på uteliggaren? Nej, det var ju inte så mycket att tänka vad de höll på med, utan det var ju mest bara att stoppa vad han höll på med då. För som sagt, jag visste inte vad som var bakgrunden till det som skedde, utan det var ju bara det att nej, det är fel att stå och sparka på någon, vem det än må vara, om den uteliggare eller vem den är, alltså, så var det ju fel, och det var ju bara att stoppa han. Jag är Mohammed och jag tackar så mycket för intervjun. Tack så mycket. You must die, I alone am best. We'll be right back.
Hur stor har du? Svara med två decimaler. Jag misslim, že to byl pěkný zápas. Divákům se to muselo líbit. Bylo to docela vyrovnané utkání a nakonec jsme ho dovedli do vítězného konce. Vad tycker du om din mamma? Bryt inte ihop, men jag har hört att det ska vara ganska allvarligt. Fy fan! Det är inte sant, jag såg det då. Bara oss emellan. Kan du stänga av kameran, tack. Har du haft någon gång? Jag måste säga att han hráč házený vydělává stejný peníze jako elektrika v Švédsku. Känner du Rolf Remkeus? Já nevím. Já myslím, že stýra dortu je v tom, že jsme všichni kamarádi a že držíme za jeden provoz. Víden líten fiskehamn, fanns en liten restaurang, och vid ett av de små borden satt ett par i svärmeri, och de älskade varann.